har den här lilla draken här som vi ska räkna lite på. Och det vi ska räkna på är lite skala, vad som händer om jag förstorar den här. För ibland vill man ju att vissa föremål ska se större ut på någon bild eller så, för att kanske kunna se lite mer detaljer och sådär. Och då ska jag mäta hur lång den här draken är i verkligheten. Den är 9 cm lång. Nu har jag tagit ett kort på den här som ser ut sådär. Och då ska vi mäta hur lång draken är på bilden. Den är 18 cm lång på bilden. Så 18 cm på bilden, 9 cm i verkligheten. Så här alltså. 18 cm på bilden, men i verkligheten. Den här är alltså 9 cm. Och då brukar man säga så här, den är ju dubbelt så stor. Och då skriver man så här, skala 1 till 2. Det betyder att den är dubbelt så stor. 2 betyder alltså att den är dubbelt så stor. Skulle det stå till exempel 3 till 1, då skulle den vara 3 gånger så stor. 4 till 1, 4 gånger så stor. Och så vidare. Så funkar det med skalan när man förstorar någonting. Det är så man skriver det. Nu ska vi se vad som händer om man förminskar något föremål. Och jag har min drake här som jag ska förminska. Och då ska vi först mäta hur lång draken är från början. Nu ser ni inte här, men ni får lita på mig. Den är 9 cm lång. Draken är 9 cm lång i verkligheten. Den här bilden som jag tog av draken, den är ju en förminskning. Här är draken på riktigt och här är den förminskade bilden. Vi ska mäta hur lång draken är på bilden. 3 cm var draken på bilden. Så 9 cm på den riktiga draken här. 3 cm i verkligheten. Så här alltså. 9 cm på bilden. Nej, 9 cm i verkligheten ska jag säga. 3 cm på bilden. Och då säger vi ju förstås att det är en förminskning och vi ser att det är skala 1 till 3. Den där trean, den talar om hur mycket mindre den är. Alltså hur stor, att den är en tredjedel av den verkliga storleken. Hade det varit 1 till 2 hade den varit hälften så stor. Hade det stått skala 1 till 4 hade den varit en fjärdedel och så vidare. Ofta ser man det här på kartor också. Det kan stå skala 1 till 10 000 kanske på en orienteringskarta. Då betyder att den har förminskats 10 000 gånger. Så att kartan är en 10 000-del av verkligheten.